Daniel Tjärnström, Derek Boateng, skarvade in 1-0 för AIK mot Elfsborg. Och Daniel Tjärnströms vänsterfot på nytt, inhopparen Kalle Corneliusson, ordnade 2-0. Stefan Ishizaki, ur den kolossala röran av spelare så var det Fredrik Björk som stod för den sista biljardstöten 3-0. Efter 8 raka utan vinst kunde AIK till slut greja 3 poäng. Mats Rubart avslutade med 4-0.